Hej, välkommen till den här videon om traditionell svensk mat. Jag kommer att prata långsamt och tydligt för er som lär er svenska. Jag ska berätta om alla maträtter som jag har här på bordet. Sedan kommer jag ha en gäst och vi ska smaka allting tillsammans. Knäckebröd. Knäckebröd är ett hårt och krispigt rågbröd som svenskar äter nästan dagligen. Med smör, ost och pålägg. Det är ett av Sveriges mest traditionella livsmedel och har ätits i hundratals år. Nästa bröd som jag har här är polarbröd. Det här är ett mjukt och lite sött bröd från norra Sverige. Det serveras oftast med smör och ost och andra pålägg. Det här är ett annat bröd som traditionellt serveras vid jul. Det är smaksatt med kryddor och vört från ölbryggning. Oftast brukar man använda nejlika och pomerans. Nu när vi har pratat om bröd ska vi prata om olika pålägg. Pålägg är allt du lägger på brödet. Det här är ett exempel av pålägg. Det här är en vegansk salami och vegoskivor. Jag är vegetarian, jag äter inte kött så jag köpte de här, men man kan lägga vad som helst, men det här kallas för pålägg. Självklart måste man ha smör. Det här är inte riktigt smör. Det här är ett smör som är lätt att bre. Det består av vanligt smör och rapsolja. Det här märket kallas Bregott och bre är ett verb. Så bre, man brer smöret. Och gott, det är när det är gott att äta. Så Bregott betyder att du ska bre och att det ska smaka gott. Det här är någonting som ni kan hitta i alla matbutiker och det är kaviar. I mitt fall är det vegiar. Det här är en vegansk variant. Det är någonting vi också ska lägga på brödet. Sen har vi rödbetssallad. Det här är en klassisk svensk sallad gjord på tärnade rödbetor och majonnäs. Det här är också en vegansk variant. Salladen serveras traditionellt till julbordet, men man kan också använda den som pålägg. Det här är också något som man brukar servera på bröd. Det här är en vegansk variant av den traditionella rätten som heter skagenröra, som består av, det är en sallad av räkor. Men det här är en vegansk variant som är gjord på tofu. Så det här är en tofu-röra, skagen. Det ska vi också testa idag. Potatissallad liknar rödbetssallad. Det är potatis och majonnäs, kryddor och lite annat. Det här är en vegetarisk pastej. Pastej är också något man brer på brödet. Och den här är gjord på linser och svamp. Men det finns ju andra varianter såklart. Ni kommer att få se hur det ser ut snart. Vi kan också ha smörgåsgurka. Smörgåsgurka är gurka som är inlagt i ättika, socker och kryddor. Det brukar smaka salt och lite surt och lite sött. Det här ser inte så aptitligt ut, men det här är något som kallas potatisgratäng. Potatisgratäng är gjort på skivade potatisar med en krämig sås. Så man har bakat det här i ugnen, men sen har de förpackat det. Potatisgratäng serveras ofta som tillbehör till svenska middagar. Det är inget vi lägger på bröd, men ja, det ska vara gott. Nu ska jag berätta om några traditionella svenska sötsaker. Framförallt har vi här något som kallas kladdkaka. Kladdkaka kallas den för eftersom den är kladdig. Så kladd kommer från ordet kladdig. Så kladdig är
fuktig, blöt. Så den här kakan är lite fuktig inuti. Kladdkakan är en av Sveriges mest älskade efterrätter. Den är lite som en brownie, men som sagt den är ju lite mjukare och lite kladdigare inuti. Man brukar servera kladdkakan med lite grädde eller bär eller vaniljglass. Risgröt. Det här är också en traditionell maträtt. Man brukar servera risgröt ofta vid jul. Man serverar det med sylt och det består i princip bara av mjölk, socker och vatten. Det är lite roligt hur den är förpackad. Många tycker att det är ganska ovanligt att se risgröt i en sån förpackning, men det är så man gör i Sverige. Pepparkakor är tunna, krispiga kakor som man äter kring jul. Man brukar krydda dem med ingefära, nejlika och kanel. Kanelbullar är Sveriges mest älskade bullar. Man brukar baka dem med smör och kanel och toppa med pärlsocker. Det finns också andra varianter med kardemumma till exempel. Men det är någonting som alla måste smaka. I svenska skogar finns det mycket bär. Lingon är ett bär som du kan plocka i svenska skogar. Man brukar såklart göra olika saker av lingon, bland annat sylt. Men det här är rårörda lingon. Man kokar inte dem. Rårörda lingon är lingon som blandas direkt med socker utan att kokas. Då får man lite fräschare smak. Man kan äta allt möjligt med rårörda lingon, bland annat risgröt eller annat. Det är lite surt men ganska gott. En dryck som många älskar är julmust. Det här är en söt och kryddig dryck som svenskar dricker under julen. Men inte bara under julen, det finns också påskmust som man dricker när det är påsk. Det här är en dryck som liknar cola kan man säga. Äpplemos är gjord på mosade äpplen med lite socker. Man brukar servera den till pannkakor eller gröt. Och nu ska jag bjuda in min gäst och vi ska smaka på allting. Hur är det? Hallå. Allt bra, tack. Ja, det är bra. Sätt dig ner. Välkommen. Vi ska smaka på dessa svenska maträtter. Det här är Lilja. Hon kommer från Ukraina. Har du smakat på dessa maträtter förut? Inte alla, bara några. Bara några, okej. Vi ska prova. Vi börjar med bröd. Vi har knäckebröd, vörtbröd och polarbröd. Vad vill du börja med? Knäckebröd kanske. Okej, varsågod. Och nu får du välja pålägg. Så vi har några vegetariska varianter här och tofu röra och rödbetssallad, potatissallad, pastej, smör. Jag vill prova den först. Okej. Den ser ut så här. Det är en krämig röra med, inte vet jag vad, men det ska vara veganskt. Så nu brer jag tofu-röran på brödet. Här. Jag ska testa vörtbrödet med lite smör och lite kaviar. I Sverige brukar man inte lägga så mycket smör på brödet. Det ska vara väldigt tunt så att man ser brödet genom smöret. Det här är någonting som är ganska praktiskt. För att öppna den här måste man ta locket och trycka här. Då öppnas den. Okej. Nu ser det ut så här. Man bara trycker ut detta på brödet. Smaklig måltid. Detsamma. Vad säger du? Ganska gott. Gott. Och hur är det med din? Det är lite för salt måste jag säga. Och det är mycket smak. Alltså rökt smak. Nu ska vi ta det tunna brödet från Norrland och
bre lite smör och vi ska ha lite pålägg. Ska jag öppna den? Smörgåsgurka också. Du får testa. Jag ska testa vegansk pastej. Och jag ska testa vegetarisk korv. Eller vad är det? Skivor. Skivor. Smörgåsgurka. Vad tycker du? Skivor är ganska tungt. Vilka skivor? Då. Okej. Men det smakar gott. Ja, det här var också gott. Hur är det med din? Gott? Det är bra. Det är gott med gurka och pastej. Godkänt. Nu ska vi testa rödbetssalladen. Ganska gott. Ganska gott. Ja. Det är Kanske lite för mycket. Det är faktiskt ganska sött. Det är socker i. Mm. Men det är också lite surt. Det är kanske för mycket ättika. Ja, det smakar ganska mycket ättika. Jag håller med dig. Potatissallad. Det här är mycket godare än rödbetssalladen. Ja, jag håller med. Det är inte surt, det är lite Det är lagom. neutralt, det är lagom. Det är bara potatis i majonnäs, men det är ganska gott. Och inte så mycket ättika. Nej, precis. Men ja, vi rekommenderar. Vill du ha potatisgratäng? Åh nej, jag är mätt, tack. En annan gång. Men nu ska vi testa sötsaker och julmust. Lite julmust. Varför inte? Ja. Skål! Är det gott? Ja, det är gott. Är det samma sak som påskmust? Exakt samma, fast det är en annan förpackning. Okej. Pepparkakor. Jag älskar dem, verkligen. De här är faktiskt också med saffran. Så det är lite speciellt. Jag behöver äta dem med julmust. Då ska jag tänka på julen. Här har vi ganska små men gulliga kanelbullar. De var jättemjuka. Ja, Jättegoda men inte så de nyttiga. är färska. Gott. Vi rekommenderar. Verkligen. Kladdkakor. Wow, det är så Den mjuk. är så mjuk och så fuktig. Alltså, ja. Varsågod. Oj, tack. Det är jättegott. Jättegott. Ja, det är första gången när jag äter det. Första gången. Ja, Verkligen. jag visste inte att det finns utan ägg. Ja, Jag äter inte ägg. det här är en vegansk kladdkaka. Ja. Ja, den är väldigt kladdig. Alltså man blir ju kladdig om fingrarna. Så man ska äta den på tallriken med sked. Men vad ska vi göra? Men vi äter som vi äter. Tack för tips. Jag ska köpa dem. Tack för att jag fick smaka Simona traditionella maträtter. Det var jättegott. Var det jättegott? Ibland inte så gott, men de flesta var mycket goda. Ja, det är bra. Det är bra.